precis här i skogen i den lilla byn Ormberg så hittas skelettet av en död person för 8 år sedan. Och det här likfyndet, det görs av en 15-årig tjej som heter Malin. Hon är i skogen för att dricka öl med sin kille och sina kompisar. Vad hon inte vet vid den här tidpunkten, det är att hon kommer utbilda sig till polis och att hon faktiskt kommer att jobba med det här fallet en dag. Och då har fallet hunnit bli ett cold case och till sin hjälp har hon utöver ett antal kollegor också en kvinnlig profilerare som heter Hanne. Han är 60 år. Hon är briljant men hon lider av en begynnande demenssjukdom och det gör att hon skriver ner allting i sin dagbok. En kväll så försvinner hon ut i skogen under mystiska omständigheter. Hon tappar den här dagboken. Den hittas av en ung kille som heter Jake. Han är 14 år. Han börjar läsa dagboken. Han utvecklar en relation till Hanne när han gör det. Och han påbörjar sin egen utredning av det här brottet. Vilket får katastrofala konsekvenser.